Ja, men hej allihopa. Här har ni mig igen. Och vem har jag här? Tjena, Johan. Ja, men tjena. Hejven så att du kom till Falafel City. Ja, men det är trevligt att se en ny stad. Jag har ju förut, det enda jag har varit i Malmö är på centralstationen. Jag har varit där och bytt tåg några gånger. Ja, det är som jag när det gäller Reykjavik. Jag har varit på flygplatsen, men det säger inte så mycket. Nej, precis. Om själva stan sådär. Ja, du har ju åkt till Sverige nu. Är det länge sedan du var i Skandinavien generellt? Ja, det är före det här så var det ju drygt 3 år sedan. Innan pandemin då? Ja, precis innan. Okej. Och vilken väg har du åkt? Först åkte jag från Estland till Stockholm med båten. I Stockholm var jag liksom bara för att åka vidare till Uppsala på en kompis. Så var jag hemma hos honom några dagar. Och sen har jag varit i Värmland utanför Karlstad. Och så har jag varit i Oslo några dagar och nu är jag här. Nu har inte vi åkt ut och tittat på Malmö ordentligt. Vi körde ju en liten tur igår när jag hämtade dig så du fick se i alla fall Limhamn och lite sådär. Men jag tänkte skulle visa dig lite mer, vad ska vi säga, om det riktiga Malmö idag. Både Falafel City och Malmö. Ja, precis. Vi tar väl en runda, men vi skiter nog i Rosengård. Ja. Det räcker att se det på YouTube. Ja, alltså jag tycker jag fick min dos på Grönlandstorg i Oslo som är en korsning mellan Bagdad och Mogadishu. Är det så illa där alltså? Alltså egentligen är det en korsning mellan woke Bagdad och Mogadishu. För på ena ändan så har du de billiga barna där alla satt upp de här flaggorna. För de är obligatoriska just nu. Pride. Just det. Ja, just det. Och på andra ändan så har du växlingskontor och grönsakshandlarna. Och folk som ropar högt på språk jag inte förstår. Och du funderar på, är jag i Norge nu? Eller har jag liksom, vart är jag någonstans? Ja, det är det som är det tråkiga. Många kanske inte känner till det. Men det är ganska lätt att räkna ut. Att Rinkeby och Tensta till exempel, Jordbro, i det här fallet Rosengård, vad har vi mer? Vi har Holma och Kroksbäck och Sever och allt vad det heter. Det är också jättefina områden med lummiga parker och träd. Det handlar liksom lite grann om vem som har invaderat de här områdena. Ja, precis. Hur blev de så många och vem tillät det? Ja, det är ju diskussioner för ett helt annat avsnitt. Men, ja. Men det är lite trist ändå att vi bor i ett land med styrande som ger bort våra städer. Och som jag sagt till många, det finns delar av städer i Sverige som är långt, långt värre än Malmö. Malmö har en massa fördelar när det gäller sport, idrott, parker, bron till Köpenhamn, etc. Det finns en massa fördelar, men det är klart, gängbrottslighet säger många och de pratar även mycket om bilbränder och skjutningar. Men generellt sett så är inte det ens en skjutning om året i de här områdena där jag bor här i Slottsstaden till exempel. Det har hänt någon gång för 2-3 år sedan, blev en tjej skjuten och det har blivit någon bil som brann för 4-5 år sedan. Men i regel är det ju de här utanförskapsområdena så att säga. Ja, just det. Men du menar att just det här stället i Oslo, vad hette området sa du? Grönland. Grönland, typiskt. Och där är det att det är mycket folk från Afrika och Mellanöstern eller är det att norrmännen ska jag säga, har flyttat därifrån? Alltså det som har hänt är ju att de här områdena brukade vara arbetarklassdelar. Och då var de ju ändå okej. Men sen kom alla människor från andra världsdelar. Och då började norrmännen flytta därifrån. Så det bor väl någon enstaka norrmän där fortfarande. Men de som bor kvar är väl i princip de som inte har råd att flytta. Resten har ju stuckit. Men ja, jag fattar inte det där riktigt. Varför vill de vara här? Jag sa det till dig igår när vi körde till Limman. Ja. Där har det flyttat in en del folk från Mellanöstern för att de har fått gratislägenheter, helt nybyggda. Mm. Så socialen betalar för. Men jag har inte sett att många ställer frågan i media. Varför vill de vara här? Det kan ju inte bara vara att de vill komma hit för att bo i Malmö eller i Stockholm och osäkert med inkomst egentligen, för de kan aldrig veta om och när deras bidragskedja bryts. Precis. Så varför vill de inte vara i sina egna länder om de nu inte är riktiga krigsflyktingar? För de som man ser här från till exempel Somalia, de har ganska fina kläder, fina skor, tjejerna från Mellanöstern har Gucci-väskor, de har fina bilar, även om jag vet hur de fixar det här med fina bilar. Det är ju så att Mellanöstern folk, de vill, araber ofta vill visa sig rika utåt. Ja. Så även om de är en hel klan som lägger ihop till en leasingmärsa för 800 000, en halv miljon, så gör de det, sen delar de på den bilen. Mm. Och en annan grej som är ganska intressant, alla som har kommit hit och får medborgarskap, de har ju ingen dålig kredit. De kanske inte har bra kredit, men de har inga betalningsanmärkningar. Nej. De har inga skulder som får leasa en bil som ingenting.
Precis. Sen om de bor 15-20 i en trea på Rosengård, det är inte det vi ser. Nej. Men vi får väl se då. Jag ska ta en runda med dig innan du ska åka vidare till Stockholm idag. Ja, jag ska en snabb sväng förbi min kompis i Uppsala, men sen ska jag åka ner till morsan på dagen imorgon. Just det. Jag ska till Stockholm på fredag, det är imorgon. Ja. Just det. Jag ska till Stockholm, sen ska jag till Skövde vidare sen. Men är något annat speciellt som du tycker att du har upplevt på den här resan? Någonting som har varit positivt i någon stad, förutom Oslo? Ja, alltså. Vad sa du, Karlstad va, har du varit? Ja, eller jag var själva Karlstad, där var jag bara och bytte buss liksom. Men du vet, alltså, nästan typiskt svar från en utlandssvensk, men pizzasallad, svensk varmkorv, saltlakrits, alltså. Och sen, folk pratar ju fortfarande svenska, åtminstone en del runt omkring. Och det är ju trevligt att höra svenska talas. Det händer ju inte lika ofta annars. Så är det svårt att få tag på sådana grejer i Estland, svenska? Alltså just generellt maträtter, finns inte det svenska grejer i butikerna? Jo, en del finns. Kalles Kaviar finns på Rimi i Estland. Men jag tror den är billigare här faktiskt. Jag tänkte att jag skulle köpa med mig lite innan jag Ja, åker. just det. Och Ramlösa sa jag. Ja, Ramlö. Ja, men det, alltså, mineralvatten är mineralvatten. Det Ja, har jag inte exakt. samma starka känslor för. Nej, precis. Nej, jag har faktiskt blivit lite skrämd här de sista dagarna. Jag bäller i mig mycket Ramlösa. Nu var det en tittare som skrev faktiskt i kommentatorsfältet häromdagen, vilket jag kollade. För jag har ju köpt det här filtret som du såg i Ja, köket på precis. kranen. För det rensar bort klorider, fluorider, tungmetaller, gifter, allt möjligt som finns i rörstammarna. Svensken är ju ganska lurad på många sätt. Och ett sätt som svensken är lurad på, det är att den på fullt allvar tror att kranvattnet är rent och nyttigt för att det är genomskinligt. Ja, precis. Men det finns över 2000 gifter och kemikalier i kranvatten. Och de här patenterade amerikanska filtrerna, de är godkända i hela världen. Det är världspatent sedan 25-30 år. Och man märker stor skillnad på smaken och allting. Jag tycker det är ganska viktigt att man får i sig onödigt många gifter. Precis. Det är som Jordan Peterson och andra säger, att upphör med all processad mat. Köp så lite som möjligt som är gjort i fabrik. Utan köp rent kött, ren fisk, riktiga ägg och så vidare, rent smör. Då är det betydligt hälsosammare. Och då såg jag i Ramlösa faktiskt att det innehåller ganska stora mängder klorider och fluor. Ja. Men det är ju naturligt, det är inte tillsatt så vitt jag förstår, Precis. utan det är ju i den här brunnen. Så jag ska faktiskt börja läsa på det, om de här mikrogrammen som är i Ramlösa, kanske också i Loka. Är det någonting som finns även i rören när man gör SodaStream själv? Ja, just Finns det. det i den gasen också? För annars ska jag börja använda min SodaStream och så har man isbitar och lime och citron till ett helt rent filtrat vatten istället. Precis. Dessutom är det bra mycket billigare att köpa mina 12-pack Ramlösa varannan vecka. Ja. En positiv sak som jag kan säga är just förstås att för första gången på 3 år har jag dels fått träffa gamla vänner och släktingar som bor i Sverige. Några är kvar på listan och bet av. Och för all del, jag vet inte vad jag ska säga, nya vänner, men det är åtminstone första gången som vi ses i verkligheten. Ja, det är sant. Det är som när jag var på Bornholm förra veckan hos Öysten. Det var också väldigt kul. På fredag, om allt går som det ska, imorgon till och med, jag har inte vant mig vid det riktigt, att det redan är fredag Ja, imorgon, precis. ska jag träffa Håkan Bergmark och Matikainen i Stockholm. Och då hoppas jag också att vi ska sitta så här och spela in en liten grej. Det har blivit en YouTube-grej där ändå, att det är kul att träffa dem som man känner att man vill träffa. Jag menar, du tog ju ändå en omväg för att komma hit. Ja, det stämmer. Så, nej, men det är det som är intressant. Och nu har jag varit på Bornholm för första gången och då får vi hoppas här att efter sommaren att det kan bli Estland också. Det vore kul. Så jag har aldrig varit i något av de här baltiska länderna, så det hade varit intressant faktiskt. Men så, vad är planen sen då? Malmö idag, jag ska visa dig en del. Vi kör omkring lite och tittar och promenerar lite på stranden kanske. Se vad vi ser. Men sen var det Stockholm och då skulle du träffa din morsa, sa jag. Ja, hon bor söder om Hon bor Stockholm. söder om Och där Stockholm. ska jag vara i några dagar. Och Just det. sen ska jag ta båten hem, eller ja, alltså hem, vad man nu ska säga, men jag ska ta båten dit jag bor igen. Ja, precis. Ja, vi får väl kalla det hem i alla Ja, fall. jag får väl göra Och det. vart går den båten ifrån? Från Stockholm. Den går från Stockholm. Alltså man, ja, du vet, man tar tunnelbanan till Gärdet och så går man ner till. Just det. Vad heter den hamnen? När du säger Gärdet, är det... Ja, vad heter hamnen egentligen? Alltså, du vet du. Men det är inte där Viking Line går i Slussen. Och det är inte där Silja Line går, det heter Kapellskär, va?
Gör det? Alltså Kapellskär är ju norr om Stockholm. Ja, exakt. Och du säger Gärdet. Ja, om man tar tunnelbanan till Gärdet så går man några hundra meter och så kommer man ner till hamnen. Ja, just det. Okej. Okay. Ja, då är det kanske samma lika där. Ja, så jag tror Helsingforsbåtarna går också därifrån. Gärdet är väl på andra sidan Djurgården, eller hur? Ja, det kanske jag, det. Jag tänker mig nu när man är vid Slussen och Viking Line. Ja, nu skrattar ni i Stockholm. Man sitter vid runt i Kantstan. Men ja, exakt var hamnen ligger, det har aldrig varit min starka sida. Jag vet knappt hittat Köpenhamn. Det kanske är för att det inte går någon båt längre. Ja, men okej då. Vad är planen sen då? Sen ska du som sagt hem till Estland. Och vad har du för planen över hösten? Blir det mycket YouTube eller blir det... Jag ska väl fortsätta att harva på med tuben så gott jag kan. Försöka hitta lite inspiration och se om det finns någonting som man kan snacka om som kan vara värt att ta upp. Har du några favoritkanaler? Engelska eller amerikanska? Några sådana här... Jag har ju till exempel, som jag visade innan idag här, den här nya presidentkandidaten på Demokraternas sida, RFK Kennedy. Jag tycker han har blivit en stor favorit till mig. Jag hoppas verkligen att han kan bli en kandidat istället för Biden, som är en total katastrof. Men sen har vi Jordan Peterson till exempel. Jag följer också Russell Brand och sådana här som är lite mer nu åt, jag ska inte säga att de är åt Trump-hållet, men de är mot vänstern mer och mer. Bill Maher också, många sådana här. Har du några sådana kanaler som du följer regelbundet eller klickar du på det som kommer upp spontant? Jag sållar ju lite. Men alltså bortre från, vad ska vi säga, rent politiska kanaler och sånt där. Så när jag ska liksom slappna av lite eller liksom syssla med annat och bara ha någonting att lyssna på. Jag har ju liksom mitt ständiga, vad ska jag säga, mitt bildningsprojekt. Jag försöker lära mig någonting. Så då har jag sådana här kanaler som Kings and Generals till exempel. Det är en favorit. Den är ju inte politisk direkt, utan det är ju mer historia om olika krig och fältherrar och kungar och gränsförflyttningar och... Men allt det där kommer ju tillbaka sen när man ska prata om dagens läge och om politik. För alltså, historien kanske inte går igen, men den rimmar. Så allt som händer, liksom, det är kanske inte allt, men det mesta som händer, det kan man ju föra tillbaka till vad som har hänt förut. Jag har börjat följa en del, inte regelbundet just än, men en hel dag, alltså det kommer mer och mer kristna kanaler på YouTube. Ja. Och det kan vara att de har funnits länge, att jag inte har tänkt på dem. Kanalerna. Vissa är lite överdrivet sektiska, kan man säga, sektariska eller vad det heter. Men det är vissa som är bra, framförallt många amerikanska som pratar mycket om Bibeln och uppenbarelseboken som du och jag har snackat om i några avsnitt. Och folk har ju frågat om vi ska göra fler avsnitt och det gör vi väl kanske framöver. Ja, det får vi ta och göra. Vi diskuterade lite i morse. Vad tror du det är som gör att folk är så rädda för Bibeln? Och när jag säger rädda för Bibeln eller religion, de som är det får man väl säga. Vad är det som gör att många slår ifrån sig och kallar Bibeln för sagor, tror du? Vad är deras skäl till att göra det utan att ha gjort research på det, så att säga? Om vi säger generellt sett moderna svenskar eller överhuvudtaget i många västländer, skulle jag tro att den enkla förklaringen är att de har fått höra från någon auktoritet. Det kan vara mamma och pappa, det kan vara lärare i skolan, eller de kan ha läst det i Aftonbladet, hört det på TV4 eller något. Mer eller mindre uttalat att religion är bara skit. Religion ligger bakom världens alla krig. Så varför ens undersöka? Och de flesta människor, det gäller inte alla, förhoppningsvis gäller det inte de flesta som ser och lyssnar och tittar på det här. Men jag skulle säga att de flesta människor vill bli ledda. Alltså de flesta människor är får. Ja, och det betyder förstås att bryta igenom det här. Och det är oavsett om det handlar om Bibeln, om det handlar om, ja, vad ska jag kalla det, de här sprutorna, vad den handlar om, som går emot deras världsbild, så vill de helst bara hålla fast vid det som de, så att säga, redan har blivit itutade och som någon, som de har bestämt är någon auktoritet i deras liv. Alltså om far säger att det är så här, då är det så här, och då vill inte jag höra att det kan vara på något annat sätt. Och det kan förstås, alla av oss kan väl drabbas av lite grann ibland, men en del drabbas av det mer, tror jag. Helt klart. Det som slår mig många gånger med det här med religion och så, det är att hur många har egentligen studerat och granskat skillnaden på religioner som Shinto, Japan, buddhism, som egentligen inte är religion. Buddha sa ju klart och tydligt att han inte är någon gud. Precis. Och du har hinduism och du har ju islam och då kristenheten, får man väl säga, för att det finns ju så många. Ja, det är väldigt många inriktningar. Ja, inom kristendomen kallas det ju kristenheten, så finns det en mängd olika kyrkor, det som kallas sekter, organisationer och allt möjligt. Men folk
har väldigt lätt för att läsa Expressen, DN, Sydsvenskan. De läser Veckorevyn och Hänt i veckan, höll jag på att säga. De kollar på Rapport och TV4. Men de tänker inte på att det är ett studium på ett visst sätt. Precis. Du får i dig någonting som någon annan talar om för dig. Ja. Det är samma sak som att sitta i en bibelskola. När du då sitter i en bibelskola och läser Bibeln, lyssnar på Bibeln, vare sig du gör online eller själv, så det är din sak sen att öppna upp en Bibel och säga, står det verkligen så här i Bibeln? Vem har skrivit det här då? Kan man lita på översättningar? Det är den här forskningen som jag har gjort i många, många år, som du också har gjort delvis. Och, men folk tänker inte på att det är samma sak, att det är hjärntvättar av media. För de 90% av världsbefolkningen köpte ju det här med sprutorna, som du säger. Ja, precis. Ja, men där kan jag ju säga att alltså, oavsett vad man tycker om, alltså förr, fram till någon gång runt år 1900 kanske, så hade Sverige det som kallas för luthersk ortodoxi. Alltså i princip 99% av folket var lutheraner. Sen fick vi socialdemokratin. Uh-huh. Och nu har vi fått woke. Och min poäng med det här är inte huruvida lutherska kyrkan har rätt eller inte, utan min poäng är att när man tar bort någonting, det som jag brukar kalla för avkristningen, vi tar bort kristendomen. Sekulariserade samhällen. Ja, men då skapar vi ett tomrum, ett vakuum. Mm. Och de flesta människor, alltså tanken var ju kanske då att folk skulle bli någonting så kallade då rationella ateister som skulle gå helt och hållet efter bevis, att vad kan bevisas och det som kan bevisas. Upplysningen. Just det, precis. Men saken är att de flesta människor, alltså människan som varelse skulle jag påstå, är ju till sin natur religiös. Så tar vi bort en religion så måste vi ersätta den med någon annan. Och det är därför vi har fått en kombination av den här importerade religionen med en grön bok och de här flaggorna och alla woke-idéer. Och det såg jag väldigt tydligt, som jag sa, det såg jag väldigt tydligt i Oslo, för där har du med den här månaden just nu. Just det. Alltså å ena sidan nere på Grönland, fullt med liksom, ja du vet, sopsäckar, konstiga språk, växlingskontor, grönsakshandlar. Sen går man bara en kilometer eller två bort, alltså det är en gångavstånd, så går man ner till huvudgatan i Oslo, Karl Johan. Och varenda hotell, varenda butik, alla har hängt upp de här färgglada flaggorna som verkar vara obligatoriska att ha. Som nu har fått en trekant för LBT, ABQ, subgrupp, ännu värre transfolket och det. Precis. Så nu de bara, det ökar och ökar och ökar. Och det är ju ganska otroligt egentligen att vi ska bara göra fler och fler konstiga saker, standarden i samhället. Ja, snart finns det väl inget som är det som Bill O'Reilly kallar Team Normal. Jag tycker det är ett underbart namn. Jag vill vara med i Team Normal. För att 95-98% av mänskligheten är normal när det gäller sexuell läggning. Ja, precis. Och de här ytterligheterna får enligt mig för alldeles för stort spelrum. Det påverkar barn och ungdomar väldigt negativt. Ja, och det här har ju blivit en grej att alla de här som hänger ut flaggorna, jag tror inte att till exempel Grand Hotel eller Frejas chokladfabrik eller vem det nu är, jag tror inte egentligen att de bryr sig så mycket om de här människorna. Utan det här är ett sätt att godhetssignalera så att man ska kunna dra in pengar. Det är liksom... Och en sak som hände i Norge nu, för jag följer Norge ganska nära på grund av att jag har bott där tidigare, jag har vänner där, så jag får upp en massa norska nyheter i mitt flöde hela tiden. En sak som hände, jag tror det är några veckor sedan, den här hotellkedjan i Norge, Thon Hotel, ägs av en av Norges rikaste män som nyligen fyllde 100. De gick ut och sa, eller det kom då fram att de satte inte upp några sådana flaggor på sina hotell. Nej. Och då kom det upp i media för att fackföreningen körde en sak mot dem. Och då sa de att vi hänger inte upp någon flagga av den enkla orsaken att vi vill vara till för alla, oavsett vad du har för läggning. Sätter vi upp den flaggan, då är det en massa människor som känner sig uteslutna. Mm. Och då tänkte jag, vad bra, nu vet jag att om jag ska bo på hotell i Norge, då vet jag vart jag ska gå. Men så blev det ju mediastorm. Mm, och då gav de sig. Då gav de sig. Och det är det som är det här woke. Att det här är sådana otroliga krafter. Att är du inte med, då är vi alla emot dig. Vi såg ett program här i morse med RFK. Ja. Kennedy då sa just det här om vaccinen. Och han blev intervjuad och han är nu presidentkandidat. Eller kandidat att bli demokraternas utmanare till Trump, om man säger. Och han nämner ju det att han inte är anti-vaxxer per se.
Men han är emot otestade mediciner generellt. Ja. Och att FDA ljuger och att de inte har testat de här covid-sprutorna speciellt mycket. Och att de är mer skadliga än nyttiga. Att det har kommit fram då att av alla som har blivit sjuka på senare tid, de som blir mest sjuka är de som har tagit 3, 4 och 5 boosters. Och de som inte nästan är sjuka alls, förutom möjligtvis en liten förkylning som jag har nu till exempel. Ja. Det är vi som inte har tagit den alls. Ja, precis. Som har ett immunförsvar som fungerar. Jag menar, jag har ju vänner som har haft influensa hela sommaren här, maj och juni. De har varit jättedåliga en vecka, 10 dagar. Och alla de har tagit 3-4 sprutor. Men när han säger det, RFK, rakt ut, då är det ju jättedrevet. CNN, NBC, ABC, då är det liksom hemskt att han förstör för barnen och sånt. Och då ifrågasätter han, varför vill ni ge småbarn sprutor som ni inte vet vad de innehåller? Precis. Och en sak han sa var ju det här med, var det vad heter det? HP... Ja, det var väl det, var det hepatitsprutan du menar? Ja, precis. Och han sa det att hepatit, som jag minns, så sa han det att det här överförs till exempel sexuellt. Mm. Eller genom liksom nålar. Ja, droger och annat. Ja, mm. Och ett barn som är en dag gammal kan per definition, eller ska inte kunna drabba så där. Nej, så det är liksom, varför gör vi det här? Jo, men det handlar ju om, alltså, profit, som han sa, det är att tjäna pengar. Och som jag sa till dig när vi åt den alldeles underbara frukosten, att jag liksom, jag har ju aldrig varit det som heter antivaxare. Nej. Antivaxare är ju sådana här ord som man använder och slänger ur sig för att få tyst på folk. Mm. På samma sätt som man sagt till exempel rasist, klimatförnekare, alla de här orden. Mm. Det är för att se till att folk håller käften. Men efter de senaste åren, det som har hänt de senaste åren, både med de här osäkra sprutorna och med all propaganda som har varit och liksom alla nedstängningar och allt. Ni blev ju ganska förskonade från det i Sverige, får jag säga. Vi var inte lika förskonade i Baltikum. Nej. Speciellt inte i Lettland där jag bodde då. Estland var lite friare. Men efter det så tar inte jag en spruta till. Inte jag heller. För jag litar inte på dem. Nej. Nej, inte när man hör en sån person som Kennedy klart och tydligt beskriva hur kedjan är från Pfizer, Moderna, FDA, godkännande, och att de sitter och pratar i styrelserum om att om vi gör så här och så här så kan vi få en hel värld att ta detta och vi tjänar massor med pengar. Alla investerare är med på det här och kommer tjäna massor med pengar. Och vi såg ju ett annat avsnitt, jag och Johan här i morse, som jag kommer länka. Jag kan ha länkat till tidigare avsnitt, men jag länkar här igen för er som har missat det. Och det är just när den här mannen, jag tror han heter David, jag ska låta det vara osagt, men han sitter i parlamentet i EU och berättar att det här startade redan 1965. Det är fram till 80-talet när Tony Fauci kommer in i bilden och att FDA har haft möten om det här. Och det pratades redan 2012, 2014 och 2016 om att det kommer att komma en pandemi inom några år och då ska vi vara beredda. Och med medias hjälp kommer vi skrämma alla så mycket så att alla kommer ta de här sprutorna. Fast vi vet att de inte fungerar. Mm. Och sen kommer de att säga att ja, men man blir ju visst smittad. Ja, men man blir mindre sjuk. Nej, man blir mer sjuk. Och de visste redan 2019, 6 månader innan de här första 3 fallen i Wuhan. Precis. Det står till och med i dokumenten WUI1 som står för Wuhan-labbet där i Kina. Och så de visste det när det hände, det när det här hände, och de planerade det, och de hade tagit patent 1 år innan ja. På det som senare blev coronavaccinen som kom då 1 år senare, det vill säga hösten 2021 eller sommar 2021. Precis. Och jag länkar den här när vi är klara, och jag länkar också det här, den här korta intervjun då, eller en town hall med Kennedy, ja. där ni kan höra själv och se honom sätta den här urusla journalisten och läkare i panelen som ställer frågor. Han sätter dem på plats duktigt, tycker jag det känns som. Ja. Och alltså på tal om den här pandemin. Alltså det är klart det finns ett virus. Men sen hur det kom fram, det är ju en annan historia. Men som jag upplever det, så de gjorde ju ett försök redan med svininfluensan. Och de försökte köra igång, dels det här med att tvätta händerna och en sak. Men de körde igång med de här med medicinerna. Men det stoppades ju. För att det kommer en massa biverkningar. Det finns ju folk, åtminstone i Norge, tror ni i Sverige också, som har blivit sjukpensionerade på grund av att de tog de här sprutorna. För att de fick, vad heter det, sömnapné. Just det. Men det kom aldrig igång ordentligt. Och orsaken till det tror jag är att när det här pågick 2009-2010 någon gång. Mm. Då var det inte samma, sociala medier var inte samma grej. Det hade kommit, det var inte samma grej. Jag har sett det. Utan det här är också en
sociala medierpandemi som vi fick. För att alla satt på Facebook och Twitter och överallt och skrämde upp varandra. Alltså det blev en hysteri som inte bara var att folk träffas och snackar om hur farligt allting är, utan också att alla satt och skrev på Facebook, den och den och den har dött. Och det har hänt och alla blev livrädda. Jag tror det var det som behövdes för liksom att få... Ja, för de lyckades ju inte helt med vad jag tror de planerade. Alltså jag trodde ju, när jag kom fram till att jag tänker inte ta de här sprutorna. Mm. Och jag trodde jag skulle sitta inlåst i Lettland i 10 år. Ja. Som tur är så hade jag fel. Ja, precis. Och sen är det inte, det var ju redan 2002 och 2003 som de släppte ut SARS-CoV-1. Mm. Som det, vi kom fram till att vi tror att det var det som kallades TVAR. Ja, jag tror det. Det kan ha varit innan Lettland, men oavsett så var det SARS-CoV-1. Och vad de märkte då, det var att dödligheten på SARS-CoV-1, det, alltså gain of function har Tony Fauci hållit på med sedan 80-talet. Ja. Det är när med ekonomiska medel blandar naturliga virus med andra ämnen för att göra dem alltså tuffare för mänskligheten helt enkelt. Det är alltså helt enkelt ett labb, ett biologiskt labb, alltså ett biovapen. Precis. Som den här killen i EU-parlamentet beskriver om ni klickar på den länken. Ja. Vad som hände med SARS-CoV-1, det var två saker. Det ena var att den var mycket, mycket dödligt, det viruset. Det var mycket dödligare än SARS-CoV-2 som vi kallar corona, sen så småningom covid. Men grejen var att det smittade inte. Nej. Det var jävligt svårt att få SARS-CoV-1. Det var ju bara, om vi säger att alla nästan blev smittade av covid då, så var det bara en mycket, mycket liten procent, kanske 5000 pers i hela Europa som fick det till exempel. Jag hittar bara på siffror nu. Ja. Så var det kanske 10 som dog, till skillnad mot det här då. Men om du tittar på dödssiffrorna då på den här tvåan, gud bevara oss om det kommer en trea snart som många spekulerar i. Om det skulle komma en trea, då är det så här, mänskligheten är så jäkla dum. Så fast vi sitter och pratar så här nu, och fast Kennedy har bevisat det ena med det andra, och fast att Tony Fauci borde sitta i fängelse, och så kommer mänskligheten ändå att ta de nya sprutorna, och vi kommer ändå gå med på lockdown, fast vi vet att det förstör barnen, det förstör samhällena, det förstör ekonomi, så kommer vi ändå som får, aha, oj, men den är värre, nu kanske det är bra med en lockdown. Vi tänker inte tvärtom, nu går vi ut på gatorna som du sa, 2 miljoner människor, och bara säger nej, vi går inte med på det här. Vad beror det på att det ska vara så svårt att få folk att vakna fast man precis har varit med om en lockdown? Alltså man brukar ju säga att den som inte studerar historien är dömd att upprepa den. Även om jag brukar säga att historien upprepas när den rimmar. Mm. Men så har jag ju lagt till mitt eget cyniska tillägg. Och den som studerar historien är dömd att stå och titta på medan de andra upprepar den. Det där var faktiskt intressant. Den ska jag försöka komma ihåg. Det var bra faktiskt. Ja, jag tycker det är skrämmande. Där säger jag som jag brukar säga igen, att Johan Widén har rätt. Folk är dumma i huvudet. Ja, jag tycker det är ett klassiskt uttryck. Och en sån där grej som jag har fått höra mycket de senaste åren. Inte så mycket nu efter att man la ner den här hysterin. Men innan, ja, alltså de 2020, 2021, 2022. Vad jag fick höra mycket under nedstängningarna och besprutningarna och köret. Det är folk som sa att, jag litar på vetenskapen, jag tror på vetenskapen, jag följer vetenskapen. Ja, för det första, invändning nummer ett. Är vetenskapen en person som man följer? Eller är vetenskapen en metod som ska testas mot bevis? Liksom vilken vetenskap? Det är det som är, det finns en kille... Jag glömt hans namn igen, för jag följer så många vetenskapliga kanaler, men det finns en matematiker som är troende, ja, som är på många kanaler. Jag tror att han heter James Troy eller något åt det hållet. Jag glömmer alltid hans efternamn, trots ja. Det spelar ingen roll, ni vet vem man är, ni som har sett mina länkar tidigare. Men han går ju ut och säger att vi är längre ifrån idag än för 50 år sedan att lyckas skapa liv i ett labb. Ja, just det. Och nu kommer jag ihåg min andra invändning mot det här med att tro på vetenskapen. Mm. Och det är att den som betalar orkestern bestämmer musiken. Det var det du sa innan, precis. Ja. Det är sant. Och då menar han på att för det första, om vi lyckades skapa liv i ett labb, då betyder det egentligen bara att Guds intelligens som han har gett sin skapelse, som Bibeln säger att vi är Guds avbild, då har vi lyckats med samma som han lyckades med, det vill säga skapa liv. Just det. Det betyder inte att Gud inte finns, till Nej. Att börja med.
Och nummer två, varför vill vi ens försöka skapa liv i ett labb? Det kan ju gå till helvete med A1 eller AI nu också. Man använder det på gott och ont då, på olika sätt. Va? Med artificial intelligence då, konstgjord intelligens. Men jag tänker också på det här med vetenskap som du säger. Det finns ju mängder med saker som de har kallat vetenskaplig fakta. Till och med empiriskt bevisade på 50-talet som nu revideras. Det var inte alls fakta. Nej, men det var till och med helt fel. Till exempel, hur var det med DDT? Ja, exakt. DDT. Ja, var inte det jättebra ett tag och sen blev det dåligt. Ja, precis. Supergiftigt. Ja. Och de gick ut och varnade för DEET, som är något helt annat. DEET som finns i myggspray och myggstift. Okej. Okay. Och det här mygget som jag har jobbat med i USA i många år, som heter Mygg A i Sverige, eller mygga kallar de flesta det. Neteffekt kallar vi det i USA. Ja, just det. Det innehåller ju DEET, men när du rullar den på dig med lite roll-on och inte sprayar och täcker hela dina porer, då kommer det inte in i ditt blodsystem och då är det relativt ofarligt, men det skyddar mot myggen. Mm. Och där måste man ju ta en ställning. Ja. Vill du hellre bli myggbiten och riskera malaria eller någonting, beroende på var du bor i världen, gula febern, ja. Eller vill du chansa på att du får cancer på ett myggstift om 20-30 år? För mig är det varit ganska lätt. Men du ska inte finnas en vetenskapsman som säger du kommer att få cancer av det här, för det vet inte de. Nej. De vet bara att det är cancerogent och att det kan leda till cancer. Ja, och framförallt så ska det inte stå någon modern överstepräst i form av en president eller statsminister eller chefredaktör och säga att nu måste ni alla göra som jag säger, ta nu era sprutor eller vad det är nu man ska ta för stunden. Tänk inte, bara gör som vi säger. Och nu är det många tankar på en gång, men ta det här med maskarna till exempel. Alltså jag insåg ju ganska snart att det här är bara dumheter. Ja, och det här är bara en övning i lydnad. Och det som hände i Lettland förra året var att när de tog bort masktvånget, för masktvånget försvann för nästan allt den 1 april förra året, om jag minns rätt. Och det var i samband med när man plötsligt kunde börja åka över gränserna utan att behöva visa upp en massa papper som inte jag hade. Så över en natt så försvann 99% av alla masker. Mm. Men den sista procenten blev kvar, och det var ju de som har blivit hjärntvättade på riktigt. Mm. De flesta människor, åtminstone i Lettland, fattade att det här är en övning i lydnad. Det handlar inte om vetenskap, det handlar om att du ska göra så att du blir tillsagd. Och det är klart, även jag blev ju tvungen att göra som du blev tillsagd i något läge, för annars hade ju, alltså, han har ju svält ihjäl. Du är ju inte ändå tvungen att gå och handla mat, vare sig du vill eller inte. Förr eller senare så måste du gå in någonstans där du är tvungen att ta på den där fördömda masken. Mm. Jag håller med. Vi hade ju inte masktång i Sverige, men vi hade rekommendationer, tack och lov. Det räckte väl. Jag ser fortfarande, som jag ser, idioter som går på gatan idag, ensamma ute med mask. Men nu har jag också fått lära mig att flera av dem kan vara folk som har studerat på med masker och kan vara väldigt allergiska mot pollen och rök. Så att de kanske använder masker i ett annat syfte idag. Ja. Mot damm och pollen och sådär. Det kan ju skydda en del. Så de är ju inte hjärntvättade. Men man får ju den bilden av att det blev direkt efter den här pandemin. Att folk bara går med masker. De satt i bil och körde ensamma med masker och ena med alla. Sen vill jag säga en sak som jag gör i min freebase. Vi kör samma här. Bara kommer på. De här människorna som är emot religion och Bibeln. Nu finns det ju falsk religion. Det finns ju en massa falsk religion. Men inom vetenskapen finns det också falsk religion. Ja. Och evolutionsteorierna är också religion. Det är på, alltså, det är ju verkligen betingat med tro att hävda att allt kommer av ingenting. Så, ja. Och när det då inte finns några empiriska bevis för att du kan skapa liv i ett labb, det finns inte 100% bevis för Big Bang, det finns verkligen inga 100% bevis för den felande länken att en art har blivit en annan. Tvärtom säger 99% av alla böcker om arkeologi och vetenskap och fossila vittnesbörd att det inte finns bevis för en enda art som har blivit en annan art. Nej. Däremot finns det mängder med bevis för att inom en art har det förändrats i den arten. Det var det som Darwin hittade med fåglarna och näbbarna och det. Ja, men sen har du hundar och vi har massa hundraser och det och det. Det betyder inte att en pudel som parar sig med en, vi säger en schäfer och så blir det en cockerspaniel, säger vi bara för att göra det enkelt. Det går ju inte, men vi säger så. Va? Mm. Ja. Det är fortfarande en hund. Ja. Nej, men, jag menar, det är ingen katt. Ja, precis. Nej, men jag menar, om en vit och en svart får ett barn så blir det ju, ja, man får inte använda det ordet längre, men alla vet vad det blir. Men det är ju samma art fortfarande. Och om två vita får ett barn så blir barnet vitt, antar vi. Om två långa får ett barn blir barnet långt.
Alltså det sker ju förändringar inom arten på olika sätt. Ja, sen har du det här med varannan och var tredje generation också. Ja, det också. Vi kan gå varannan gång. Och dessutom så vägrar jag vara woke, för det heter mulatt. Ja, det heter det. Jag vägrar att vara woke. Och det här med ord, också ganska intressant. Att vi har ju sagt det om islam, men det går att säga om många, många andra grejer. Om din gud eller om din det eller det är så svagt att du ska bli kränkt av ett ord, då säger det mer om den där religionen eller om den gruppen än vad det gör om själva ordet. Ja. För jag ska kunna säga vad jag tycker om transsexuella och transvestiter. Och procenten som det här ökar, det är för att de här organisationerna får överdrivet mycket utrymme i samhället. Allting med flaggorna, allting med festivalerna. Jag såg en fruktansvärd grej som Dave Rubin på Rubin Report visade häromdagen. Det var i, jag tror att det var i Kalifornien. Jag ska låta det vara osagt i vilken stad. Ja. Men det är ju Pride månad i USA. Ja, hela juli. Och i Norge. Ja, jag tror att Sverige är juli, för jag har inte sett den så länge någonting. Nej. Men varför skulle de ha en hel månad? Då säger han, fars dag är en dag om året. Mors dag är en dag. Varför kan inte de bara ha trans en dag och pride eller gay då en dag? Precis. Det skulle vara en hel månad för. Och infektera liksom samhället att en ytterlighet som är egentligen en sjukdom, men ingen vågar säga att det är en sjukdom. Men saken är ju det att om du tittar på kromosomer X och Y och fel är det ena med det andra, och hur stor procent av barn eller ungdomar fanns det som innan det här sa, pappa jag är ju heter ju Mats, är en pojke, men jag känner mig som en flicka. Barn är inte rädda för att säga sanningen. De kläcker ut sig var som helst. Ja. Därför kan du inte säga att barn inte vågar komma ut i garderoben. För det är vuxna som inte vågar komma ut. Precis. Barn säger vad de känner när de är 5, 6, 7, 8 år. Och procenten som säger det här nu har ju ökat. Alltså det är skyrocketing på grund av att det pushas i skolor och på dagis. Och så sent som på midsommar får jag höra från en fullt vuxen kvinna som blev lite sur på mig att när du överdriver. Så här pratas det inte alls i skolor och i förskolor i Sverige. Jo, men gör det visst det. Det har varit på massa YouTube-kanaler där föräldrar har gått ut och sagt att vi vill inte ha vårt barn i den skolan. För lärarna eller lärarinnorna pushar det här att de kan vara tjejer och de behöver inte ha blåa kläder med pojkar. De kan ha rosa, de kan ha klänning, de kan vara vad de vill och allt det där. Det pushades inte när du och jag gick i skolan. Nej, alltså jag har inget minne av att jag hörde någonting om det här. Jag har heller inget minne av att det var någon som var pojke eller som var flicka som påstod sig vara det motsatta. Alltså det fanns såna här så kallade pojkflickor. Mm. Alltså tjejer som var liksom helst ville hänga med killarna och spela fotboll och sådär. De fanns. Men de sa aldrig att de var killar. Nej, och de allra flesta var inte ens lesbiska. Nej, jag tror det. Nej. De flesta var bara... Jag känner massor med såna här fotbollstjejer som jag växte upp med. Från att jag var allt från 18 till 20. Men när jag flyttade ner till Malmö igen i 30 till 40 års åldern. Som har spelat i Malmö FFs damlag. Ja. Och man har alltid misstänkt liksom att många av dem är gay. Men det är inte så stor procent som man tror. Nej. Det är kanske 2-3 ett lag. Det är inte så 9 brudar i ett fotbollslag är gay. Det är, ja. De flesta får ju barn och är gifta. Och, ja, och på tal om det här med liksom woke och transgender. Monty Pythons film Life of Brian. Ja. Den skulle ju sättas upp som teaterstycke. Jag är lite osäker på om det var i England eller i USA. Men den skulle göra det nyligen. Mm. Och då är det så här. När filmen kom. Då blev den totalförbjuden i Norge. Mm. Och i den svenska reklamen så skrev man, så sa man ju då, filmen är så rolig så att den är förbjuden i Norge. Mm. Ganska kul skämt, men själv den förbjöds var ju för att de ansåg att den hädade. Mm. Alltså att den hädade Jesus och Gud liksom. Norge är väldigt frikyrkligt. Ja, mm. Men de släppte på det där sen. De tog bort hädslagarna för det gick inte att fortsätta med dem. Men nu kommer ju då de här som vill klippa bort den här transscenen istället. För den nya sortens hädelse. Alltså den här, de har det här People's Front of Judea eller vad det heter, alltså. Då gör man alltså, precis. De menar nu att ni gjorde narr av något som idag är allvarligt. Precis. Ja, för liksom, förr så var det religionen man inte fick driva med. Nu är det woke man inte får driva med. Men som jag har förstått det så John Cleese har tydligen satt ner foten och sagt att nej, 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 sakta i backen. Inte en chans. Ja, glöm det här, det går inte. Och han håller på med en ny show. Och han är med i en ny film som kommer nu. John Cleese är en av dem som jag följer och ser ganska ofta. Och han är väldigt kritisk till hur det här samhället faller omkull nu med allt det här skiten. Jag tycker det är sorgligt att jag tycker det är föräldrarnas fel. När ett barn kommer och säger att den känner att den är jag är inte en flicka, jag vill vara en pojke och säger,
Då måste man i lugn och lyssna på dem, låta det gå flera år. Och att diskutera en eventuell operation eller att ge dem tabletter som blockerar utvecklingen till puberteten. Precis. Det får ju absolut inte hända förrän de är i 15-16 års åldern i sådana fall. Och då ska de ha tagit ett beslut och egentligen tänka efter att det får du när du är myndig, när du är 18 år, får du ta det beslutet själv. Ja. Men i dagsläget i USA till exempel, i demokratiska stater, så kan alltså myndigheterna ta ditt barn ifrån dig om du inte gör som läraren i skolan säger, eller om du inte gör som ditt barn säger. Du förnedrar ditt barns önskan. Då kan du få fängelse och de kan ta dina barn ifrån dig. Medan jag anser att det är att förstöra barnen, för att självmordsstatistiken, depressionsmediciner, det ökar så mycket i de här länderna, men det ökar inte alls i de länderna där sånt här inte är vanligt. Precis. Som i Putins Ryssland, i Xis Kina eller i någon annanstans i något vettigt land som Rumänien, Polen, Tjeckien. Och jag var ju i Prag nyligen och jag var i Spanien ännu mer nyligen. Och där ser man knappt några hycklar och sopsäckar. Du ser att det är massa pride. De som är gay, de är gay. Det finns gayklubbar. Men de går inte ut och ska överäckla sig. Precis. Det som med den här mannen, han som har, han är ju gay, Dave Rubin, som har The Rubin Report. Han visar just det här med nakna. Varför alltid feta, fula män som går nakna i såna här parader? Och de hade pinnar i röven och pollar i munnen. Och så var det fullt med barn överallt. De lär sig det här, det som är äckligt. Liksom. Gör det hemma om du vill. Men varför vill du demonstrera det? Det är på fullt allvar vidrigt. Och bara för det ska jag säga en grej som är extra vidrigt. Det här har jag nämnt innan på min kanal, så jag vågar göra en gång till. Men förra sommaren så gick jag en powerwalk ner på Ribban. Vi kommer att ta en liten sväng dit, ja, för att jag vill visa dig bryggorna. Där är en avdelning som kallas Nakenbadet. Som är stora stenar i en ring och så är det träd och buskar i en ring. Och där inne får du ligga naken och du får gå ut naken på den bryggan som tillhör Nakenbadet. Du får bada näck där. Men redan nu i april och maj när jag tar mina powerwalk så står de där och dinglar med ballen och brunarna står och skuttar med tuttarna. Ja, jag förstår. Liksom jag tänker, varför gör ni det utanför den ringen ni ska vara i? Bara för att ni vill flasha. De vill visa upp sig. Det är som... Ja. För att det finns ett kallbarhus här i Malmö. Ja. Där du kan vara på, i mixad avdelning eller i tjejavdelning och kille. Ja, precis. Nej, här ska det flashas extra mycket. Den ena kärringen, hon var kanske 60-70 bast. Hon sitter så här med breda ben och bara rakar muffen rätt upp i buskarna och dricker kaffe. Bredvid henne 4-5 meter ligger en solbränd gubbe med en batteridriven dildo uppstuppen i röven som blinkar och tutar. Tut. Och jag bara tänkte, din dumma jävel, det är fängelse på det. Alltså, varför vill han göra det? Du får klippa bort det här om det här blir för grovt nu. Men som jag har sagt flera gånger när jag har haft lite sändningar ibland eller spelat in grejer. Folk får göra vad de vill innanför hemmets fyra väggar så länge det sker mellan samtyckande vuxna. Så länge man inte har, så länge man inte har barn som ska stå och titta på eller lyssna, gör vad ni vill. Men ha inga knullfester på gatorna. Och jag skulle säga samma sak. Jag skulle säga samma sak om det var så att säga fullt normala människor. Så, straight, ja. Ja, men... Ja, men det är team normal. Jag säger som Bill O'Reilly, alltså, han har gjort kepsar och tröjor och jackor. Jag ska beställa några eller trycka upp själv här hemma. Göra något eget. Team normal, ta med fan. För det finns något som är normalt. Och det, ni som då är evolutionister och darwinister och är ateister. Ni om några borde ju stå för naturen då. Och då ska ni inte komma med någon sån här grej att det finns en insekt och en mask som är tvåkönare och det och det. Det är ytterligheter och det är alltså, ytterst ovanligt. Så att, nej, jag tycker att hela samhället faller för att vi lägger oss till alla möjliga ytterligheter. Och på tal om både Pride och Islam, nu sa du Islam, så då kan jag göra det. Så vill jag säga att i Estland så ska det ju vara Pride Month. Hur många regnbågsflaggor tror du att jag har sett? Inte många. Den enda regnbågsflaggan som jag har sett i Estlands huvudstad finns var då? Sveriges ambassad. Såklart, i samma, de har säkert Ukrainas flagga också. Nej, de hade faktiskt inte det. För överallt i Europa så är det bara Ukraina och Ukraina som gäller hela tiden. Nu hinner vi inte gå in på det idag, men det där är ett proxykrig som USA startat och inte många fattar det. Ja. Du vet att vi inte är helt hundra där, men jag kan ge dig några rätt, men vi kan ta det ännu senare. Ja. Men det andra jag skulle säga är att vi har ju börjat få, alltså det har ju börjat komma fler invandrare från till exempel Afrika och Indien och Asien även till Estland och Lettland. Men det som är extremt sällsynt, det är sopsäckarna.
Jag kan inte minnas att ha sett en enda sopsäck sen jag kom till Estland för 6,5 månader sedan. Jag har sett någon enstaka i Riga när jag bodde där. På 2 års tid såg jag max 5 stycken. Jag har inte sett en enda sedan jag kom till Estland. Men det är som jag säger om Malmö, va? Som du kommer se när vi åker ut. Här nere på Limhamnsfältet där vi körde förbi igår. Där har du indier som spelar cricket varje helg. Ja. Du har amerikaner som spelar baseball, amerikansk fotboll, även svenskar. Du har latinos och asiater som spelar vanlig soccer, alltså fotboll. Och du har ju massa med thai-massage och thai-restauranger. Och du har serbiska och kroatiska, alltså ex-jugge då. Sådana här cevapcicevagnar och alltså, vad blir det? Balkanmat. Du har afrikanska butiker och afrikanska restauranger. Och då är även Mellanöstern restauranger där du inte märker så mycket heller. Men de enda som sticker ut på stranden, på stan, beteende, det är Malsifolket med hycklen och sopsäckar. Och det är fruktansvärt, tycker jag. Det är så förnedrande att svenska kvinnor inte vågar säga någonting till sina medsystrar. Men lilla Mohammedina, här går du på gatan och det är 30 plus och sol. Och du har skynken på dig som hade täckt i 16 gardiner. Ta av dig för fan, du är i Sverige nu. Att vi inte har någon sorts regel för det här när folk flyttar hit. Att så här ska det se ut på våra gator. Och framförallt ska de inte ha jobb på apoteken och banker och busschaufförer. Och snart säkert poliser och ambulanspersonal. Jag vill inte bo i Mellanöstern. Alltså importerar man Mellanöstern så får man Mellanöstern. Och det är det vi ser. Ja, så enkelt är det. Ska vi ge oss ut i Falafel City och se vad vi hittar? Vi får göra det. Man kanske kan hitta någon svensk specialitet innan jag tar bussen. Sibylla eller något, vet du. Sånt som bara finns i Sverige. Exakt. Och inte bara det. Det finns andra speciella grejer som är rent svenska. Konstigt nog finns de på Möllevångstorget blandat med hela Mellanöstern. Ja, just det. Ja, jag har hört talas om Möllevångstorget. Ja, det ska vi besöka nu. Vi får se om vi hittar någon utbränd bil eller något. Ja, vi får se. Okej, kul att du var här. Ja, kul att jag fick komma. Och det blir väl ett bra avsnitt det här med vår freebase om allt möjligt på en gång. Precis. Vad brukar jag säga? Jag säger inte som sheriffen, men jag kan säga Kingeling för hans skull idag. Och grattis sheriffen till att du fick hjälp av oss alla, ska jag säga, på olika sätt. Och de som hjälpte dig med den här tråkiga händelsen. Jag hoppas att du kommer må bättre nu när det här är avklarat. Ja, verkligen. Peace, love and understanding. Och Gud bevare Sverige. För det behövs.